Idag så ska jag ge frågestund. Ja! Vi tänkte vi lägger upp det inlägget nu. Så har ni fram till imorgon på er att ställa frågor. Vad får de ställa för frågor då? De får ställa vad de vill. Ja. Om dig. Om Chloe. Om Chloe och mamma. Och pappa. Och pappa. Ja, så att vi kickar igång den här frågestunden nu. Och sen är det bara att köra på med frågor. Mm. Tack och hej. Tack och hej, lepp och steg. Hejdå, vi ses sen.